Är du en av dem som tycker att det här ljudet låter som ljudmusik? Jag tror inte du är ensam om det, och jag är säker på att ägarna till de här motorcyklarna hör till dem. Förutom att de gillar ljudet är de också medlemmar i Återfallsknuttarna. Under sommaren gör de varje vecka en utflykt, och den här gången var målet Sjöns bönhus, som också är författarbyn Joggeböles utställningslokal. Ni vet, byn som fostrat flera kända författare som till exempel P.O. Enquist och Anita Salomonsson. Lars Martin Andersson är ingen författare, men däremot så är han engagerad i Återfallsknuttarna, och han är väl insatt i deras historia. Och Återfallsknuttarna, när föddes de då? 2002. Så det är 20-årsjubileum i år. Okej, okay. Och bakgrunden till det, var det din idé eller? Nej, det var... Jag hade ingen motorcykel då, utan jag skaffade motorcykel. Eller jag hade ju haft tidigare, men jag skaffade motorcykel 2006 tror jag det var. Ja. Men brorsan min hade redan gått med och börjat köra. Och från början var de fyra stycken första gången tror jag. Och innan säsongen var slut då hade de varit 29 stycken. Ja, ser du. Det går lite upp och ner i den här. Nu har det blivit lite nyare cyklar som man kommer med. Ja. Men de får åka med dem också. Ja, för annars grundkonceptet var att ja, det ska vara en lite 30-åringar. Mm. Och vi har anslutit till MC-veteranerna Sverige då. Ja. Som en lokalklubb. Och MC-veteranerna Sverige har ju 5000 medlemmar. Spridda över hela Sverige. Mm. Och ni åker ut då på sommaren en gång i veckan? Ja, varje måndag startar vi från onsdagen i Lantkyrkan. Och då är det platser inom räckhåll så att säga, ja. Lagom utflykt. Precis. Och ni har hittat några pärlor som ni återvänder till. Jajamän, så är det väl oftast. Ja. Här i sjön har vi varit, men det är några år sedan nu. Sjöbotten ska vi till. Ja, se där. Sen har vi varit på del andra platser också. Ja. Är det några andra aktiviteter ni har? Vi brukar träffas på vintern, första måndagen i varje månad på ett fik. Men det är inte så många som är med där, men vi försöker hålla kontakten. Innan Lars Martin sätter sig vid fikabordet ska han berätta om sin pärla, en BSA. Det är en BSA från 1960. Golden Flash heter modellen då, 650 kubik. Som jag har haft i 10 år snart. Ja. Mm. Och vad är det som är unikt och så bra med just den här modellen? Det är ganska roligt att köra, rolig maskin att köra, särskilt på mindre vägar. Jag har ju en annan cykel också, en lite modernare än, men den här tar jag gärna. Ja. Under tiden Lars Martin och de andra återfallsknuttarna njuter av det goda fikat som serverades, så passar Skellefteå-kanalen att tillsammans med några andra nyfikna titta närmare på rariteterna. Ni kommer åkandes på någonting ganska nytt va? Ja, en KTM, vad är den, 2005? KTM Enduro. Men drömmarna finns om någonting sånt där kanske? Ingen aning. Drömmarna, ja men absolut, vi har ju... Kanske någon lite nyare som jag behöver meka. Mm. Något sånt här kanske? Thank you.
det här någonting som ni skulle vilja ha eller nöjer ni er med att titta? Ja, jag är faktiskt lite ute efter en sån här. Alltså. Okej. Okay. Ja, helt i min stil. Med plats för två? Ja, helst. Ja. Man kan ta lite längre turer. Ja, men då kan du få lite inspiration här då. Verkligen. Det är roligt med veteranhojar. Och det bästa då med att vara en knutte, vad är det? Ja, det är väl att få träffa andra likasinnade. Och har du varit med ända sedan starten? Nej, inte sedan start, men jag vill vara med en 10 år någonting. Och du fortsätter så länge du står på två hjul? Ja, så länge jag gör det, ja. Ja, härligt. Så är det. Ja, men då... Men har du haft den länge? Jag har haft hon i 3 år. 3 år. Men är det inte första hojen? Nej, jag hade en annan tid. Ja. Och jag har kört motorcykel länge, men jag tog kortet för 3 år sedan. Ja, men vad är det som gäller för att få köra så här lite större motorcyklar? Då ska jag ha A-kort. A-kort? Det finns ju egentligen 3 olika klasser på körkort, men den här måste man ha för de riktigt tyngsta hojarna. Ja. Så att det är... Men en trevlig cykel att åka med. Snäll och lättkörd. Den gör som du säger sig. Den brukar göra det. Jag har just lagt på ett nytt bakdäck på den, så jag tar det lite försiktigt. Ja, men utan att avslöja ditt pris, var ligger såna här lite fina exklusiva hojar i? Den här cykeln ligger på runt 80 000 idag. De är inte sådär jättedyra, men värdet, håller den värdet? Den håller värdet otroligt bra. Så det är en bra investering helt enkelt. Jo, om vi säger så här, jag köpte den för 70 000 för 3 år sedan och den är värd 80 000 idag. Ja, men då går det. Är bättre än aktiekurserna? Ja, det är nästan bättre än pengar på banken. Nej, men Harley Davidson är ju en... Väldigt. Ja, men det är ju något speciellt med HD:n. Ja, men då får jag höra hur den värstingen låter då. Då ska vi se om vi kan få igång den. Om du spränger mikrofonmembran. Oj, oj. Thank you.
Och om någon ser det här och skulle vilja ansluta sig till er, hur gör man då? Ja, då kontaktar man mig via telefon eller också tittar man på knuttar.se. Vi har ju en hemsida där. Ja. Där man kan ringa mig eller höra av sig. Så går det bra att vara med. Och kraven det är att man älskar hojar. Ja, visst. Så är det. Ja. Det enda kravet, ja. Ja. Och ja, men nu fikar ni och så är ni pratar lite motorcykel en stund och så sen åker ni hem till var för sig. Nej, bara motorcykel. Det kan vara lokala ämnen också som Skellefteå AIK och kanske något annat också. Okay.